hemma publiken. Nyman, en av matchens bästa spelare. Ja. Han sätter fart igen och det går undan. Och så fälls han och då är det straff. Och rött kort dessutom. Oj vad det gick undan. När Totte Nyman satte fart. Sätra hänger inte med. Rycker tag i armen på Kristoffer Nyman. Och då är det friläggesutvisning. Och det gäller ju fortfarande. Ja, ruskigt. Det gäller fortfarande, precis. Ruskigt snabb och stark där. Och det behövs inte mycket för att man ska hamna ur balans i det där läget. Ser ångesten i ögonen på Sätra. Det var nog onödigt att ta den där och också vara avstängd nästa match. Tungt. IFK Norrköping. Vad det blir av det här. Vi ska spela 5 minuter till här nere. Och det ska bli straff. Snart 97 minuter på klockan. Det ska upp till 102 alltså. Ungefär innan det är slut. Kastasson mot Kristinsson. Islens förslår. Och en iskall straff i mål. Arnold Kastasson gör sitt första mål den här säsongen när han ger IFK Norrköping ett 3-1 mål som ser ut att stänga den här tillställningen. De regerande svenska mästarna går upp i serieledning den här kvällen. Ja, nu ska det för mycket till för Hammarby, så är det helt klart. Kastasson, inte lätta förutsättningar att få slå straffen med den långa pausen som han fick i benen innan, men bestämd, tittar inte upp, vet att slå en tillräckligt nära stolpen så kommer garanterat gå i mål och punkterat Norrköping.